Ja, kära vänner. Det är piglördag. Ja, man blir alltid full skratt när man börjar med mysen. Det är snudd på dråpligt, det blir bara värre. Hur illa ska det behöva bli egentligen? Det är många som börjar ställa sig den frågan lite mer på allvar så där. Och jag känner att, ja, välkommen in i sällskapet. För upptäckten av att det här går inte så lätt som man tror alla gånger. Nej, man har inte så mycket val heller så. Det är bara att stå på. Ursäkta, ja. Jaha. Det här med Gud i behaglig gärning, det är en sak. Men Guds gärningar, de är ju lite annorlunda. De är inte alltid lika vanliga heller. Så där som, ja, givetvis är det ju allt då. Så Gud är allt. Men ja, det är lite speciellt. Och Acts of God på engelska alltså är även känt som force majeure händelser alltså. Ja. Och det är naturliga katastrofer eller andra destruktiva händelser som ligger liksom utanför mänsklig kontroll. Och några vanliga exempel på det här när Gud har agerat och så är det då, ja, till exempel orkaner och jordbävningar och tornado och så, tsunamis och såna här grejer alltså. Ja, Guds ställföreträdare på jorden. Han la ju Blankfein inne på det. De gjorde Guds arbete, va? Så var det kanske, ja. Och så eventuellt gnäll på bundna elavtal som sägs upp kan alltså tas med Gud då på den yttersta dagen alltså. Och det kan man ju säga att det är ju ett fint sätt att uttrycka det här på. Det handlar alltså om det svenska rättssystemet i den meningen i det här sammanhanget, som en viss amerikansk nationell säkerhetsrådgivare uttryckte saken. Det är ju fantastiskt det här egentligen, hur det kan bli. Ja. Och med det som ingress för det här lilla sammankomsten vi har, ja, så som sagt, vi skriver den, ja, 7/9, 4 dagar kvartalet, så 7 september 2022, och det är piglördag, och då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, fantastiskt måste jag ju säga. Det är ju en, ja, rätt så speciell situation vi befinner oss i, skulle man väl utan nu överdriva kunna säga i alla fall. Och det är mycket som står på huvud nu helt enkelt. Och ja, det är inte vad folk trodde helt enkelt. Och det här med avtal liksom, det verkar ju vara något speciellt. Men det kommer vi tillbaka till. Och det här med att folk tror på en massa saker. Och det här med bröd- och skådespelsindustrin. Och tyvärr är det ju som så att det är ju när folk befinner sig på randen till avgrunden så de kan finna motiv till att engagera sig själva i omvärldsutvecklingen, inte förr. De är fortfarande alldeles för filosofiskt materialistiskt orienterade, de flesta människorna. Så är det bara. Och det är sådär lagom lyckat om man ska ha det till grund som, eller ledning för samhällsbyggnaden. Det är ju det där med självbildsrevisionen och de känslogrundande värderingarnas ifrågasättande som återkommande blir den springande punkten alltså. Ja, det är mycket märkligt att det ska behöva vara på det viset. Alltså man tycker någonstans att det borde gå lättare, men det gör det faktiskt också. Det är faktiskt så att det går faktiskt lättare efterhand. Och på så vis så har vi aldrig befunnit oss i en bättre situation än vad vi gör nu. Det har vänt alltså. Och nu går det åt andra hållet. Och det här är ett stingoperationsbaserat folkbildningsprojekt som tar avstamp i vad som för sig gick öppet alltså nu vid det amerikanska presidentvalet 2020, 3 november där. Det är det. Och jag tror inte de som är initierade eller liksom lite mer insatt i det här ens tvekar om det. Och uppenbarligen är det också så att
det finns andra människor som faktiskt spelar här. Det kommer att visa sig att många människor har så att säga spelat dubbelt åt andra hållet också, alltså mot den djupa staten. Det kommer också framgå, det finns så att säga, ja, vad ska man säga, implanterade operatörer i det här, alltså infiltratörer. Det är ju det, liksom, det går ju åt båda håll det där, härska genom söndring. Man har liksom lurat den djupa staten att göra saker som gör att motåtgärderna beskär den djupa statens handlingsfrihet. Det är ju liksom själva strategin bakom det här hela tiden. Och varför måste man dra ut på det? För publicerar man inte alla dokument? Man hade ju allting från början. Ja, det är därför att då hade inte människor förändrat sig någonting. De hade inte förstått. De hade struntat i allting. De hade sagt ja. Och så vidare. Och så har de fortsatt att titta på sporten. Och de här, ja, vad ska man säga, lätt obskyra sysselsättningar som faktiskt inte utvecklar individen och därmed inte heller utvecklar samhället. Det är liksom ingen allena saliggörande rättighet att skita i omvärlden, alltså. På det viset, speciellt när man utgör en del av den. Det är liksom inte så det fungerar. Och det borde fler inse, kan man tycka, men många människor kommer att tvingas till att inse det här på ett kanske inte alldeles för dem själva angenämt sätt. Och därför måste det här gå till på det vis det gör. Och naturligtvis finns det här i Sverige också. Så är det också. Och man kan väl säga så här att det har nog under många nätter under det senaste decenniet väckt viss ruelse hos människor som har varit inblandade i det ena eller andra rätt så klandervärda moraliska beteendet, så kan man väl säga. Ja, och det här med att man håller på och roar folk, alltså matar dem med hela nyllet fullt med kolhydrater och sen så, ja, det här med underhållning och sport och sådär. En industri, ja, den producerar ju massor med bra saker. Känns inte så viktigt nu, va? När det står krig och ofärd för dörren. För att inte tala om plånbokstömmande omständigheter i övrigt. Kanske inte lika populärt om i Bördåsgården. Det verkar liksom på något vis hamna. När elräkningen börjar bli då 50 000-100 000 spänn dyrare över vintersäsongen. Då, ja, det blir inte riktigt lika viktigt med skidskyttet då, alltså. Nej. Och det är ju märkligt det här, alltså, att det kan i princip vara hur oviktigt som helst, bara det inte är någonting som engagerar tanken i någon stor utsträckning. Det är viktigt, alltså. Det finns en rädsla för att tänka fritt i det här. Så är det. Och den rädslan måste övervinnas. Ni ska ha det största av tack för det ni gör, som vi gör tillsammans i det här. Det här folkbildningsprojektet. Ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett lika stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ni ska ha ett jättetack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som vanligt att ni hänger på, ja, underpoddarna och Free People's Movement och delar den så att omvärlden har en väg in i det här spektaklet. Och för länge sedan, i början då på 90-talet, i februari 1990, avslöjade journalisten Thomas Malmqvist den så kallade spelskandalen som är aktuell som serie på SVT. Och det kan man ju tycka är lite märkligt, för det där var ju ingenting som, så att säga, på minsta vis gynnade den djupa statens verksamhet. Och det kommer upp nu igen, alltså just nu i tiden. Och det är en artikel skriven i en tidning om det här, och den är skriven av hans son då, Tom, som är författare och poet. Och han berättar en historia om hur en familj gick sönder i det här. Och det här är ju liksom speciellt, alltså sportjournalisten Thomas Malmqvist, han var då 44 år och en rätt så att säga välrenommerad figur inom svensk media.
Och det var, fanns en viss tyngd, och inte bara viss, utan det fanns en rätt så stor tyngd i vad han påstod. Och det där var liksom någonting riktigt dåligt för det svenska samhället och djupa staten, alltså, som han hade upptäckt. Och det, men det där tystades ner då, mer eller mindre kan man väl säga. Och ja, det var väl aldrig någon vilja hos den här sonen att göra det här först, alltså. Men man kan väl säga så här, att det började någonstans vid 1975 när det var bordtennis-VM i Calcutta, och Thomas Malmqvist var utsänd av Expressen för att rapportera. Året innan han hade blivit administrativ sportchef och var fylld av den unge mannens självförtroende. Han hade också nyss träffat sin fru då, och på ett hotells brevpapper där skrev han till henne från en stad som var så fattig och skitig att han senare skulle berätta att han såg människor som dö som flugor längs vägarna. Om 11 dagar lär jag komma hem, om jag fick välja så skulle jag åka redan idag, alltså. Och från samma resa skriver han sedan en artikel, Mygel, i Expressen. Det var första gången som han hamnade i blåsväder i de här sammanhangen. Han menade i artikeln att det förekom uppgjorda matcher och att det i sporten så överlägsna kineserna bestämde vilka som skulle vinna eller förlora på förhand. Alltså, kineserna är ju rätt förtjusta i spel också. Vilka det som har korrumperat Kina tror jag framgår i dagsläget faktiskt. Det är några som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenhet som har ägnats åt den typen av verksamhet i en sådär 200 år eller så. Enligt kineserna själva i vart fall. Mm, kan man ju tänka på. Men tyvärr kan ju inte de ostindiska kompaniernas historia skrivas eftersom de har bränt alla böcker och bokföringen enligt Eli Heckscher. Ja. Mm. Den framlidne, ja. Mm. Jaha. Hur som helst, så inledningsvis ryckte bordtennisetablissemanget på axlarna och sportjournalister på andra tidningar gjorde ingen affär av den här saken, alltså. Och han skrev flera artiklar om regmatcher från bordtennis-VM i Birmingham 77 och skandalfinalen. Han avslöjade att Kina regelbundet lade sig, och i det här fallet i singelfinalen mot japanen Mitsuru Kono. Efter att Folkrepubliken Kina fått ny som de här artiklarna blev det spänningar på hög nivå, vilket tvingade basen för bordtennisförbundet Erik Extergren att utbrista: den där Malmqvist är livsfarlig, kan ingen jävel stoppa honom. Bengt Ahlbom i Stockholms-tidningen tycktes bönhöra Extergren och skrev senare att det inte fanns några läggmatcher. På Aftonbladet så hade man en Nick Åslund som såg också chansen att häckla sin rival och skrev då, ja, Thomas den helige ljusets riddarvakt, den enda som vågar säga sanningen i en fråga där inget går att bevisa, alltså. Ja, redan där var alltså det mediala etablissemanget tämligen homogent, alltså. Men det kanske inte var någon tillräckligt förvåning för någon i och för sig, men jag vill ändå liksom poängterar det här, har faktiskt förekommit länge, alltså. Och trots att kineserna senare erkände det här, så fortsatte sportjournalister på andra svenska tidningar att tvärsäkert hävda att Thomas Malmqvist var en pajas och att läggmatcher inte existerade. Eller också var de tysta då. Och att, ja, i den här kören då, alltså, så var det då Ahlbom, Åslund, Svenska Dagbladet, Syn med Sylvén, alltså. Åslund påbörjade till och med en serie i Aftonbladet där han år efter år beskrev då Thomas Malmqvist som Don Quixote som slogs mot inbillade jättar, alltså. Och det här är ju, den här artikeln är inte för att skönmåla Thomas Malmqvist på något sätt, det framgår också så där om man läser den lång. Och ja, han var orädd, alltså, i alla fall spelaren orädd då, och han tycktes då älska sticka ut hakan och lika mycket som han gällde att smälla till någon annan då, och han blev ovän med många i det här. Och en sak var, hade han som en hedervärd grej, han ljög aldrig, så vitt var känt, alltså, ska man väl tillägga då, det vet man ju inte, det visste ju bara han själv i och för sig då. Och de hade livvakter och sådär, den här familjen. Det här var ett helvete helt enkelt. Det här blev jättedåligt. Och som sagt, ja, det blev bara värre, alltså. Det började ju där någonstans och sen var han på det här. Och ja, vad ska man säga? Ja,
Lagligt monopoliserat spel hade funnits länge i Sverige. Tipstjänst grundades 34 och ATG aktiebolaget Trav och Galopp 74. Och det här att titta på loppen på Solvalla, det kan man ju tänka att riggning, hästaffärer. Det är ju liksom en skojeribransch utan dess lik. Och hur var det nu egentligen med den här... Vi tog ju upp det, ett klipp där om det här med Stockholmsbyråkratin. Var den här spelexperten om läggmatcher i fotboll i division 5 i Sverige till och med. Mm. Och tänk bara det, att läggmatcher i bandy. Hur många jävla licensierade bandyspelare finns ens? Jag menar, när bandyn håller på med läggmatcher, då är det väl svårt att tro att det finns så väldigt mycket i övrigt då som inte är drabbat av den här typen av moralisk ohyra. Eller? Är det inte så? Jag tror det är så. Och kan väl säga så, på Solvalla fick den här unge Tom, den fick lära sig, här finns skurkar må du tro, de tvättar stålar gör de alltså, och tänka sig redan då alltså, och de köpte vinstbångar och det här gamla vanliga klassiska då, och pengar som de tvättade var narkotikapengar, cigarettsmuggling och så vidare, prostitution och bankrån och skit, och ja, den här gamla klassiska, alltså köpa vinstbångar på Valla liksom. Ja, redan då alltså. Men de blev ju inte riktigt kvar där alltså. Det blev de ju inte. Det blev de inte. Så sen kom ju de här lite större bolagen alltså, som etablerades på Malta och så vidare. De tvättar inga pengar nu då. Det var deras främsta frödkok. De tog inte det som motiv till verksamheten överhuvudtaget. Nej, sådär alltså. Ja, det här är ju något helt otroligt egentligen sådär, och hur det här har kunnat fortgå och hur nonchalant den svenska befolkningen har varit i sin syn, eller ska jag säga naiv då, men nonchalant eller ignorant kanske till och med i det här. Det är helt fantastiskt, det måste man ju säga. Helt otroligt. Ja, och... Det här är ju sån här grejer som kommer upp i den här artikeln, att artikeln Boden, Baltic och Frölunda var köpta blev startskottet till spelskandalen i Sverige. När Thomas Malmqvist hade inte alla pusselbitar på plats, men tillräckligt många för att han tydligen skulle känna och se motivet. Alltså, spelmaffia har plockat ut minst 35 miljoner från AB Tipstjänst i det här. Och... ja, via olika bankomater runt om i Sverige, fortsatte han i artikeln. Och enbart de tre raka Frölunda-förlusterna mot HV71-1-3, Södertälje, SK då 4-5 och AIK 7-13 betydde 18 miljoner för spelmaffian. Det förhåller sig enligt speluppgiftslämnare Expressen var i kontakt med så här: flera spelare i Frölunda har tagit emot stora summor pengar i mutor för att se till att laget förlorar. På samma sätt har spelmaffian köpt flera spelare i bandylaget IF Baltic och Bodens IK. Och det här är ju liksom 100 år sedan, höll jag på att säga. Men ja, och det här var ju liksom... någonting som försekom då, påstod Malmqvist då. Och sen vart det inte så mycket, och det gick ju så långt så att den svenska staten gick ju in och stämde Expressen i det här och liksom ett förtalsmål då, och torskade rakt av då i och för sig, men Malmqvist, han hamnade på mellis hela tiden alltså, och det klart, det var ju ett avskräckande exempel för hur det kunde gå om man så att säga var lite för yvig i beskrivningarna i förhållande till vad den djupa staten kunde acceptera. Och det här blir ju liksom inte så där jättemycket snyggare av då att en sån här gammal bandylegendar då, som i storleksordningen är någonting som Bempa Eriksson alltså Bernt Bempa Eriksson från Baltic då, det är den här Pelle Fosshaug då. Det är typ den modellen på gubbe alltså, som erkänner det här sen. Men den svenska folken, de vill inte höra. De vill inte höra. De vill inte ha sina idoler skicka ner det på det sättet. Det är bara så alltså. Och det kan man ju tycka är lite
beklagansvärt, men ja, jag vet inte. Polisens förhör med spelare och ledare hade ju inte styrkt någonting att det är oegentlighet i alla fall, och så var det ju bara, och de la ju snabbt takt ner de här alla utredningarna i brist på bevis alltså. Och det, de skulle ju intervjua de misstänkta och de nekade ju i alla fall, så det vart ju ingenting. Men hur kan man få, vad var det för jävla polis? Vad var det för jävla polis? Menar man alltså att polisen var korrumperad? Ja, det var den ju redan då alltså. Det var ju redan så. Det var politiserat redan på den tiden. Det här var delar av ekonomin i stort. Och därför så gjorde man det. Men det här går alltså på svensk tv nu, SVT. Hur kommer det sig egentligen? Är det av fri vilja man börjar rota upp de här variga såren igen? Eller vad beror det på? Är det tillsagt? Finns en strategisk planering avseende opinionen och folkbildningen som ligger bakom det här i grund och botten? Är det så det kan vara? Kan det vara så? Ja, det kan ju vara så faktiskt. Ja, man kan ju bli lite deprimerad för mindre alltså. Och ja, det är någonting äckligt över det här alltså. Och det svenska samhället, hur det har varit i alla sammanhang. Det har varit en skenhelighet som saknar motstycke. Det är ju så. Helt otroligt alltså. Hur fan har det kunnat fortgå? Makalöst helt enkelt. Och som sagt, när det här till och med erkänns då av de inblandade, så blir det fortfarande ingenting. Det är väl så där va? Man kan ju tycka att det är liksom är... Och när man då från åklagerits sida börjar uttrycka sig så här i termer av då, ja, en åklagare Stark då, han så säga, ger sig in i det här och säger: idrottsrörelsen är en av våra stora och betydelsefulla folkrörelser. Ja, det tror fan det är för vilseledningens skull alltså. Idrottsliga ideal såsom sund livsstil och sinne för rent spel har genom året haft ett betydande värde främst för ungdomen. De idrottsutövare som når toppnivå blir förgrundsgestalter och har ett stort ansvar för tilltron till idrotten som bärare av dessa ideal. Genom sitt engagemang främjar det en verksamhet som på många sätt förtjänar samhällets stöd. Ett angrepp på den som går deras heder och ära för när kan på sitt sätt jämföras med motsvarande situation för någon som innehör en allmän befattning. Alltså. Och jag vet inte om man ska skratta eller gråta åt det här jävla eländet alltså. Men det sitter så djupt, det är så skitigt, det är så dåligt, det är så moraliskt förkastligt i det här. Och man, gudarna ska veta att jag har väl inte de mest fläckfria manschetterna i mänskligheten, så är det ju. Men det gäller ju någonstans också att ta vara på den kunskapen och ju försöka göra någonting bättre av det här i alla fall. Och inte tralla på i ullstrumporna som en jävla idiot. Man får ju vara djupt tacksam för att man i alla fall kommit till någon form av insiktsfullhet i det här. Och ja, det visste ju liksom ingen hejd hur man gav sig på Thomas Malmqvist i det här. För att försvara korruptionen och samhällsrötan. Det var ju inte så att man var omedveten, det gick ju liksom inte att diskutera ens. Och för övrigt så kan man ju bara lite kallt säga så här att, ja, på 90-talet fanns det biltelefoner. Punkt jävla slut liksom. Och de här biltelefonerna, de kom till av en enda anledning. Punkt jävla slut på den också. Ja, sådär. Helt otroligt faktiskt. Och... det är ju en lite, inte så jävla lite heller, det är en tragisk läsning det här överhuvudtaget, och det är ju liksom sorgligt alltså att se hur små människor har hamnat emellan som faktiskt har försökt stå upp i det här och göra vad som är rätt för samhället. Det är jävligt tragiskt skulle jag säga. Och någon så att säga vidare, ja, så att säga, stolthet
ja, över att vara svensk, alltså det kan man ju säga så här, men alltså ja, bandygalen sportförlaget 2007, alltså Pelle Foskhaug då, som går ut med, och det är en av världens största bandyspelare under framförallt 90-talet och med flera SM och VM-guld. Han var också bandyns bad boy som hotade domare, slogs med motspelare och allt det här. Men en viktig grej är alltså i den här historien då, på sidan 63 står det så här, alltså vi spelar läggmatch, en riktigt hedligt ohedlig gammaldags uppgjord match mot Selånger som jag inte har det minsta dåligt samvete för. Och därefter berättar Foshaug hur det gick till. Han och några tongivande spelare i Vänersborg ringde upp och pratade med några tongivande spelare i Selånger. De bestämde att de skulle spela oavgjort. En kryss på vår match i en trippel med två andra säkra kunde ge en bra slant. Alla i lagen kände ju inte till den här överenskommelsen. Så fungerar det inte. Vi var tre eller fyra spelare i varje lag som gjorde upp. Liknande uppgörelser har förekommit många gånger förut och det kommer att hända igen. Det är jag övertygad om, säger han. Jaha, matchen slutar 5-5. Ja, det, men vad ska man säga? Förbundet säger ju att det finns inte. Nej. Men internationella korruptionsexperter säger att vi är det mest korrumperade landet. Försöker man dra upp det här på något vis med svenska myndigheter, då träffar man på den här Stockholmsbyråkratin som har förstört Europa i 350 år. Där har man naturligtvis ett ganska skarpt sikte inställt på, ja, Axel Oxenstierna och det här. Den svenska byråkratin, eller den internationella byråkratins fader kan vi säga, och slavhandel och så vidare, bla bla bla. Och så vidare. Ja, i den organiserade form i alla fall, och tappning. Och jag vet inte liksom, det blev ju inte så särskilt bra det här för den här familjen, och ett rätt så stort lidande kan man väl säga. Men så här i lite retrospektivt nu, så kan vi i alla fall konstatera att det här kommer att bli bättre. Det kommer, men det är ju mängden av sån här verksamheten är ju i princip omätbar alltså. Och det ska man inte glömma bort. Alltså, det är mer än vad man tror helt enkelt. Ja, och det här med elen nu då. Och där finns det de som har gjort sig lite omak och börjat mäta på timmarna. Någon gång i tiden då, när jag höll på med nattklubbar och sådana här grejer, så hade jag en nattklubb som hade en jättestor elförbrukning. Det skulle kosta massor med pengar. Alltså. Och ja, det där var ju jävligt konstigt tyckte jag. Fick inte få ihop det där när man räknar på det liksom. Och konstigt alltså. Men då visade det sig i alla fall att alla hyresgästerna ovanpå fastigheten då, de hade också elmätare i och för sig, men de gick igenom det. Så jag betalade deras räkning först då, och sen ja, betalade de sin räkning också då, sådär. Och det här hade ju Fortum och Fjärde AP-fonden gjort upp, Vasakronan gjort upp det här då. Lite tjusigt. Och det var ju ett jävla kacklande på energibolaget. Alltså det var ju rena gangsterverksamheten det här. Alltså jag har berättat om det förut. Men, och så kan man ju tänka sig då liksom att det här ruttnar ju från huvudet någonstans. Då. Och nu med de här digitala mätarna med fjärravstängning och så vidare, så verkar det precis som att konsumtionen, alltså eller förbrukningen, nästan är lite godtycklig. Faktiskt. Kan de vara så jävla fräcka? Ja, jag vet inte. Men säg upp avtalet, det tycker de att de kan göra i alla fall. Ja, vi kommer ju tillbaka till det flera gånger idag, så det är inte mer med det. Och ja, som sagt, Donald Trump och det här, hur kommer det här in i Sverige? Ja, det här med Mar-a-Lago är ju en speciell händelse. Men frågan är vad det är för händelse. Vem är det som har hållit i taktpinnen? Vem är det som står för regin egentligen? Vad leder den här till på sikt? Medierna är tvungna att gå ut och skriva massa saker. Nu gick det ju en broms i det här. Man vill ha klart för sig, så att säga, hur den rättsliga grunden såg ut för det här tillslaget. Och om man möjligen hade begått några tokigheter där. Och någon som inte gillar det här alls då, det är Hillary Clinton. Sådär alltså. Och skillnaden mellan Donald Trump och Hillary Clinton är ju trots allt att Donald Trump kunde avklassificera vad fan han ville alltså. I de här sammanhangen. Det kunde han ju. Det kunde inte Hillary Clinton. Nej.
Och det här med egna system för servrarna. Och vad fan stod de där servrarna någonstans egentligen? Är det säkert att det inte delar av NSA? Typ som kanske hade organiserats av Admiral Rogers till exempel. Han som skickade ut Edward Snowden. Mm. Är det säkert att inte de har liksom dokumenterat allt det här redan från början? Och kanske till och med sedan rätt lång tid tillbaka tidigare? Kan det vara så? Ja. Alltså ska man komma åt det här så måste man åtminstone ha en strategisk planläggning. Det borde alla kunna vara överens om vid det här laget. Annars kommer det inte fungera. Nej. Det är ju så alltså. Ja. Det där är ju, den här infrastrukturella, telekominfrastrukturella säkerheten, vem skötte den egentligen? Hur kan man veta att man har kontroll på det egentligen? Vem kan veta det? Hur många operatörer kan det finnas? Ja, ingen aning. Ja, det kan vara som det är med den saken. Och det här med elen då, hur mycket dyrare kan elfakturan bli i vinter? Och naturligtvis, det är bara trumma på här. Och vad går det här ut på, den här skräckporren då, hur dyrt det här ska bli? Konstigt alltså. Men gör de verkligen det här frivilligt då? Ja, det är frågan om det, vilka som gör det här frivilligt. Eller rättare sagt, av vilket skäl de som spelar med i det här, spelar med i det här. Mm. Ja, man kan ju se att någon fortlöpande kritik av det grövre slaget mot globalistintressena som finns för, eller som i alla fall finns rätt så påtagligt representerade i det här landet, det har vi inte sett från politikraden. Så, och det måste ju finnas en anledning till det. Vad kan det vara för någonting då? Och lönen har det ingen fel på i alla fall hos politikerna. Det tror jag inte man kan säga. Nej, det kan man ju inte. I den mån de inte ägnar sig åt allt möjligt annat obskyrt. Sådär. Så det, ja, det är lite udda alltså. Och ännu mer udda är det på Gotland, verkar det som. Alltså det här med hela Gotland, den här USS Arlington som är på besök. Det hänger ju liksom ihop det här. Den här stingoperationen är någonting som i grund och botten är uppbackad av den amerikanska reguljära militären alltså. Mm. Så är det ju. Och det har ju att göra med den här Insurrection Act från 1807. Reviderad 78. Med ytterligare en omarbetning. Mm. Man får ju helt enkelt bestämma sig i grund och botten. Finns den djupa staten eller finns den inte? Som strukturerad. Alltså, någonstans är det så här. Är det så att enskilda vinstmaximeringsintressen finns i organiserad form? Som bedriver strategisk planering. Ja, det blir nästan alla andra frågeställningar rätt löjeväckande alltså. Mm. Det är ju så. Trist historia skulle man nästan kunna säga då. Trist historia helt enkelt. Och USS Arlington ligger alltså på Gotland nu. Och det är väl trevligt. Och det står då liksom i själva det här, ja, skärmdumpen som vi tagit på det här, och så står det ju bara så här att besöket kanske kan ha en dold agenda och det kanske inte är en slump. Ja, jag vet inte. Kan det vara så jävligt alltså när man börjar skriva sådana saker? Jag vet inte. Örlogsbesök avser örlogsfartygs hamnbesök med fredliga avsikter i en främmande stat varje år sker mellan 30-40 stycken i Sverige. Officiella besök genomförs i regel som statsbesök med statschefen ombord. Vid ett inofficiellt besök är örlogsflottan inbjuden till utbyte i värdlandet med syfte att goda relationer mellan staterna ska främjas. Med rutinbesök avses situationer då ett örlogsfartyg begärt och beviljats tillstånd att besöka en hamn av exempelvis underhålls skäl eller för att möjliggöra rekreation för besättningen. Alltså här i september är väl kanske inte partystämningen på topp på Gotland. Nu var det ju för sig några år sedan var där och vi vet inte hur länge de håller ut nu för tiden, men jag har på något vis svårt att de tror att de gör det till september i alla fall. Det har jag inga som helst idéer om alltså. Nej.
Och i USA, där, hur går det egentligen med allt det här med underlivsporslinet och hans son och de här businessarna de har haft i Ukraina och Kina och så vidare? Vad är det där för någonting egentligen ens? Ja, det är ju lite speciellt får man nog säga. Och det har ju kommit en ny film då som, ja, handlar om Hunter Biden där. Och det där är ju liksom någonting lite udda alltså. Och ja, filmen slutar i oktober 2020 när Facebook och Twitter blockerar eller undertrycker ursprungliga berättelser om den bärbara datorn. Det kanske säger någonting. Det kanske väcker en del tankar. Lite eftertankar kanske. Kan det vara meningen? Kanske. Jag vet inte. Möjligen kan det ju vara det. Faktiskt. En del saker är det en ganska så uppenbar strategisk planering bakom. Andra kan till och med vara rena villospår i så motto. Det ska man också komma ihåg i det här sammanhanget. Och den här situationen, ja, som vi har i Sverige med underhållningsindustrin, det är lite konstigt alltså. Och man skriver i DN idag, en Leif Zern då, att jag misstänker att teatern är på väg att tappa minnet. Och det här kan man ju tycka är lite udda faktiskt. Det kan man tycka. Svensk teater, nationalscenen. Men nu vet jag faktiskt att nationalscenen just, ja, planerar verksamhet för att kanske beskriva verkligheten lite bättre. Om någon får fingrarna på det här eller kladdar till det, det vet jag inte än. Men, ja. Det pågår sån verksamhet även i de sammanhangen. Kanske räddningen för teatern i folkbildning. Kan det vara så? Kan man ha räknat ut det? Ja. Rollgestaltningen. Man kanske skulle göra typ som det där med Malmqvist där, va? Just det. Det verkar också vara så här i tiden. Behövs medierna för att få med sig den bredare massan? Ja, de gör ju det. De lyssnar ju helst på samma predikanter som de alltid har gjort. Och lyssnar inte så mycket i sak liksom. De är ju nöjda med att få påläst på näsan vad de ska tycka. Inte gärna reflektera själv så väldans mycket. Nej, det kan man ju fundera på hur det är med den saken. Och EU under upplösning och upplysning ska vi lägga till då kanske. Ja, Deutsche Banks vd säger att en recession i Tyskland är oundviklig, och det kan man ju tycka kan ju låta dramatiskt alltså. Och han konstaterade att recessionen kommer på grund av höga inflationen, och det vet vi däremot i världens skitsnack. Företagets balansräkningar är visserligen starka och skuldnivån låg med internationella mått mätt, vilket ökar motståndskraften, men centralbankerna måste agera snabbt och beslutsamt för att få ner inflationen. Ju längre inflationen förblir hög, desto större tryck och högre potential för sociala konflikter, säger åsnarslet då. Ja, men jag vet inte. Att betalningsmedlet består av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder har väl ingenting med saken att göra, och skuldmättnader har heller ingen bäring på situationens utveckling. Ingen alls. Whatsoever. Ja, men fint. Då vet ju vi det liksom, och det är ju bra. Då behöver vi inte fundera så mycket mer på det i så fall. Jaha, och i svensk tv skriver man, eller förespråkar man då, eller påstår man i vart fall då att Putin erkänner att sanktionerna har fått avsedd verkan.
Men tänk, det kanske är så. Att det har fått det. Ryska priser går ner alltså. Mm. I Sverige har bananerna gått upp 10% och i Ryssland har de gått ner 15%. Mm. Så det kan ju ha fått avsedd verkan. Det beror ju bra liksom på vad man har haft för avsikt med de här och vem som har haft den. Mm. Det verkar ju inte ha blivit så bra från djupa staten och väst. Men det klarar de inte av att räkna ut att det skulle bli på det viset. Mm. Det gjorde de inte. Man vet ju inte. Vilka är den bästa oppositionen? Just det, den kontrollerar man själv. Ja. Så man kan säga att innan man gav sig ut på det äventyret borde man åtminstone se till att högst upp i hierarkin på dem man ska bekämpa, och det går ut och tvätta ur den här jävla hierarkin. Ja, ja, då börjar man utöva en viss kontroll. Alltså det kan nog ha en viss fördel att göra så. Aha, undrar var de har lagt den någonstans då? Ja. Var det en båt på Gotland? Sa jaha. Ja, jag vet inte om det har någonting att göra. Alltså, men, mm. Ja, ja. Men som sagt, det är många som tycker att det är lite speciellt helt enkelt. Faktiskt. Och elbolagen vill alltså säga upp bundna avtal under krisen nu. Står i Dagens Juridik här. Och ja, vad ska vi säga? Vi har varit inne på det redan. Mm. Men det är lite tankeväckande i alla fall. Ja, men de har ju sagt... Nej, det funkar inte så. Mm. De kan säga en massa saker och folk tror ju på det. Mm. Sen mellan skål och vägg, då är det vad det är. Och sen får man processa mot dem i så fall, i det här systemet. Lovande, helt enkelt. Ja, ja. Så kan man ju faktiskt säga. Och naiviteten i kommentatorsfältet, det är liksom lite sådär... Ja, jag vet inte vad man tror liksom. Man måste ju någonstans förstå att det här är betydligt värre. Alltså det är mera röta, det är mera moraliskt förfall. Det är liksom Sodom och Gomorra i kubik alltså. Till sin yttersta potens alltså. Mm. Och det måste man erkänna i det här läget. Det är inte så mycket att göra liksom. Och ja, Hillary har väl fått en lättare släng av panik nu i alla fall. Och det är ju förärligt för henne då om hon har haft, eller om Donald Trump har haft tillgång till hennes mejl. Det är ju trist historia. Är inte det? Om han har haft tillgång till det där och sen avklassificerat de här mejlen. Hur blir det då? För henne alltså. Blir det bra eller dåligt? Jag vet inte. Vad kan det bli? Kan det bli någonting annat överhuvudtaget? Egentligen ens? Nej, det kan ju inte det. Det är ju så, bara. Ja, det är en mycket, mycket speciell situation, det får man säga. Och ja, har han ens lämnat ifrån sig befälet av Donald Trump? Ja, jag vet inte i alla fall. Han har inte sagt det rent officiellt sådär alltså. Han har inte erkänt sig besegrad, det har han ju inte gjort alltså. Ja, frågan är vad det där är för någonting. Mm. Och det här med överraskningsmomentet. Mm. Men det är hela grejen, det är hela tiden. Tvinga fram sitt eget agerande mer eller mindre. Bli utsatt för någonting i ett underläge. Det är lite grann som Rocky där alltså. Mm. Ta en jävla massa stryk liksom. Ja, när motståndaren har då, ja, ingen ork kvar helt enkelt. Helt tappat trycket i maskinen alltså. Mm. Då är det läge för kontring. Mm. Sådär alltså. Ja, ja, det är ju liksom så. Det är, och sen är det naturligtvis många som har lite olika varianter på vad det här är för någonting. Men en bra grej att ta fasta på i det här som jag har sagt tidigare, det är ju att läsa på om till exempel Insurrection Act och sen då amerikansk krigslagstiftning och det här med ockupationsmakter och såna här grejer. Det är ju liksom rätt bra att känna till nu här. För att få, och kanske lägga lite mindre tid på då
ja, om vad vi ska kalla det för då, alltså vidlyftigheter kanske då i analysen. Och försöka ta det liksom så torrt det går helt enkelt. Inte hålla på och kladda med en massa slabb på det viset som många gör. Och för det blir ingenting bättre av det alltså. Nej, det blir inte det. Och sen kan man ju numerologisera så mycket man vill alltså. Och ja, uppgifter då i Expressen och topphemliga utländska kärnvapenuppgifter. Och då blir man ju misstänksam direkt alltså. Det är sådär, ja. Och då skriver vi så här i ingressen idag. Så läs nu innantill alltså, vad som står uttryckt. Och fundera på vad som möjligen kan, om det möjligen kan finnas fler sätt att läsa det här på. Alltså, med hänsyn till vad som finns i övrigt som tillgänglig information i saken. Alltså. Och nu har alltså avslöjats fler uppgifter om razzian på Mar-a-Lago. Och bland annat dokument om en utländsk makts kärnvapenkapacitet hittats. Alltså, det handlar alltså om Sverige och Iran i den meningen då. Och ja, USAs federala polis har hittat dokument som innehåller uppgifter om en utländsk makts kärnvapenkapacitet under sin undersökning av Donald Trumps fastighet Mar-a-Lago, rapporterar Washington Post. Och tidningen som hänvisar sina uppgifter till ett flertal olika källor har inte angett vilket land det rör sig om. Aha. Mer än 11 000 statliga dokument och bilder i Trumps fastighet i Florida ska beslagtagits av FBI förra månaden. Mycket av innehållet har ännu inte avslöjats. Och som sagt, det här med att bättra på övervakningen i fastigheten då innan det här tillslaget. Vad kan tankarna vara med det, månne? Ja, vad kan det vara? Och som sagt, det här handlar om folkbildning. Det är vad det handlar om. Ja, Washington Post indikerade dock redan då att det skulle finnas hemligstämplade dokument om kärnvapen bland de föremål som myndigheterna letade efter. Jaha, se där ja. Förvarade topphemliga dokument, alltså bland kläderna då med andra ord. Då. Även uppgifter om topphemliga amerikanska operationer som kräver speciella tillstånd för att ta del av ska ha hittats bland dokumenten enligt tidningen. Och då undrar ju vän av ordning, har det här vidarebefordrats till någon eller? Och hur vet tidningen det? Tidningen har väl ingen behörighet att känna till de här grejerna. Har FBI som har gjort tillslaget, har de läckt de här grejerna? Ja, men det verkar ju inte så bra, faktiskt. Det luktar högmålsbrott på långt håll skulle jag vilja påstå. Det kanske blir lite tokigt det där, jag vet inte. Vad ska vi med dem där till egentligen? Ja, det vet man ju inte, faktiskt. Enligt tidningen ska vissa av de handlingar som fanns i ex-presidentens... Ja, residenten Mar-a-Lago har haft så pass hög säkerhetsklassning att endast presidenten och hans absolut närmaste medarbetare hade behörighet till dem. Alltså. Totalt ska 33 lådor av beslagtagits när FBI genomförde razzian mot Trumps residenten 8 augusti. Bland annat har listan visat att en av lådorna som innehöll dokument som klassades som topphemliga också innehöll tidningar och artiklar. Andra sekretessbelagda, ja, vad skulle det kunna bero på tro? Andra sekretessbelagda dokument låg i samma lådor som klädesplagg och presenter. I lådorna fanns också över 40 sekretessstämplade mappar som var tomma. Men det här med avklassificeringen, den gör ju liksom hela den där frågan löjlig. De där avklassificerar han rakt av innan i så fall. Dummare var han ju inte. Det kan man inte... Det kan man bara inte tro ens alltså. Ja, faktiskt alltså. Och av den sen tidigare offentliggjorda ordern om husrannsakan framgår att FBI utreder möjliga brott mot tre federala lagar, varav det allvarligaste faller inom spionerilagstiftningen då. Misstankarna gäller inte direkt spioneri utan insamlande, spridande eller förlust av hemligstämplat material. Och det är som sagt en icke-fråga i det här just nu. Eller kan aldrig bli någonting annat. Som president ska han ha haft stående order om att häva sekretessen på dokumenten i samma stund som de fördes från Vita huset till Mar-a-Lago. Men 18 högt uppsatta personer i Trumpstaben under hans tid vid makten, inklusive stabscheferna John Kelly och Mick Mulvaney, som CNN har pratat med, säger de aldrig talas om något sånt beslut. Och vad kan det bero på? Vad kan det bero på? Ja, det kan man ju verkligen fråga sig alltså. Ja,
Det ser ut som en anka och låter som en anka och flyger som en anka och smakar som en anka. Och ja, CNN låter som Aftonbladet som låter som, ja, ja. Vad är det här egentligen? Det är folkbildning, det är helt säkert. Och vi är ju så att säga inne på ett nytt ben alltså. Nu. Vi har inte längre strikt bidvind när vi seglar. Vi är nu, ja, vi har inte ens halvvind, vi har mera slör nu. Det är undanvind nu. Och i princip snart är det läns. Mm. Snart är det läns. Plattläns. Ja, tänk om hela skiten är riggad för exponering alltså. Tänk om egennyttan kommer att snubbla på sina egna skosnören i jakten på sin egen bekräftelse. Tänk om inget kan stoppa vad som kommer nu. Tänk om det är planerat. Ja. Tänk om. Ja, idag är det i alla fall onsdagsmys. Det är fantastiskt det här. Och dagens lilla omslagsbild, välformaterade valmaskiner. Det finns mycket detaljer i den att titta i, som vanligt. Så ja, exponering var ordet, sa Bill, faktiskt. Och det var inte Bill Clinton. Men däremot säger Hillary Clinton att hon tänker minsann inte ställa upp i något val mot Donald Trump, alltså. Mm. Ja, hon kanske vet vad som kommer, så det är kanske lika bra att säga som det är i den delen. Ja. Hon kanske inte vill väcka ont blod rent utav. Men det skulle väl kunna vara så, kanske. Så skulle det väl kunna vara. Ja, lite grann tror jag nog att det kan vara så. Ja, det blir bara bättre alltså. Dr. Anthony Fauci, Vita husets presssekreterare Karine Jean-Pierre och andra höga tjänstemän i Biden-administrationen som motsatte sig ansträngningar för att få sin kommunikation med big tech-företagen och offentliggjord måste lämna över de här dokumenten, beslutade federal domare igår den 6 september alltså. Och det där blev ju inte sådär jättelyckat kanske i det här fallet. Faktiskt, det blir ju riktigt dåligt skulle man kunna säga. Och den här domaren då, Terry Doty, var en domare som utsågs av Donald Trump, och han beordrade regeringen att snabbt ta fram dokument efter att den stämts av åklagarmyndigheten i Louisiana, Missouri, för påstådd samverkan med stora tekniska företag som Facebook till exempel. Ja, se där ja. Den första delen av upptäckten som släpptes den 31 augusti avslöjade att mer än 50 regeringstjänstemän från ett dussin byråer var inblandade i att utöva påtryckningar på sociala medieföretag för att censurera användare alltså. Tänka sig alltså. Ja, det får man säga, det är en väldigt tur att han har det där förvärvsbolaget, för de här bolagen kommer ju tänkas bli rätt så värdelösa vad det lider annars. Alltså de kanske kan få sig en liten hackar upp, men jag vet inte ändå. Alltså det här med bottarna, det är mycket oroväckande. Elon Musk kan säga att han har 90% bottar alltså. Det är ju konstigt. Mm. Hur kan han veta det? Ja. Kan det vara så att de här... Ja, kan NSA och den delen av NSA och Space Force då, kan de ha på något vis dokumenterat det? Kan det vara så? Det skulle kunna vara så, faktiskt. Ja, faktiskt skulle det kunna vara så. Och ja, man har då ägnat sig rätt mycket censur. Mm. Rätt mycket alltså. För att vara lite hovsam i uttrycket alltså. Men de här tjänstemännen vill ju inte ge svar eller svara på frågor när av målsägaren då, bland annat Fauci då, som fungerar som chef för NIA då, och ja, eller NIAID. Och den här chefsrådgivaren då för president Biden då, eller då resident Biden som det bättre uttrycks alltså. Och ja, och det här, den här domen innebär ju då att nu är det slut på det helt enkelt. Och Fauci och den här Donald Jean-Pierre då behöver följa förhören och spela in förfrågningar. Och ja,
Och man skriver, han skriver så här då: för det första begärda informationen är uppenbarligen mycket relevant för kärnans anspråk. Dr. Faucis kommunikation skulle vara relevant för målsägarens anklagelse med hänvisning till påstådda undertryckande av tal relaterat till laboratorieläckage-teorin om covid-19s ursprung och till påstådda undertryckande av tal om effektiviteten av masker och covid-19-nedstängningarna. Jean-Pierres kommunikation som Vita husets pressekreterare kan vara relevant för alla kärnans exempel, sa Doty, och hänvisa till exempel som undertryckande av Hunter Biden-berättelsen om den bärbara datorn inför presidentvalet 2020 och censur av påståenden om covid-19 i ett kinesiskt laboratorium. Det där blir ju inte så bra alltså. Och man kan väl säga så här, att nu kommer seglande med förfalskningar, det är inte exakt säker på att det är helt lyckat alltså. Om det här är en militär stingoperation alltså, och då skulle jag vilja påstå att det är nog rätt dumt att göra det, men vi vet ju inte, vi får väl se hur mycket de, ja, eller hur mycket kallt stål de tål helt enkelt. Det här blir ju speciellt, det är uppenbart alltså, det är alldeles alldeles uppenbart, och de har ju gått i den här fällan big time nu alltså. Ja, det är lite udda faktiskt, och ja. Fanns det delar av Hillarys mejl med bland de här handlingarna som han tog? Vad hände då då? Egentligen. Ja, för det måste de nog snabbt kunna räkna ut att då är det nog inte den enda upplagan heller. Nej. De kommer nog fatta att det är planterat helt enkelt. Mm. Och de hann ju inte läsa igenom allting, tror jag. Nej. Så var det nog inte. Nej. Ja. Det är, ja, det här med valet i Sverige. Mm. Det är ju speciellt alltså. Och det är enda speciellt utvalda medier som får ta del av valresultatet på söndag. Mm. Ja, det är, ja. Som sagt, man kan tillägga det pedagogiska folk... Man kan väl tillägga då, i alla fall i det här, att den pedagogiska folkbildningsaspekten av det här valet ser ut att bli beskrivande av inte bara kontrollprocessen då, som är helt obefintlig med de här omärkta röstsedlarna helt enkelt. Det är spårbarhet noll. Det går aldrig att fastställa vem som har röstat på vad i det här. Det är därför vi har omärkt. Vi har ju, istället för att inte behöva ha, så har vi valhemlighet, va, som vi anför till, eller som det goda istället. Det är perfekt. Alltså. Mm. Inte behöva stå för något. Det är så sinnessjukt så det liknar ingenting. Alltså. Ja, det här är väl då kanske någonting som i och med det här valet kommer bli mest välbeskrivet. Det är ju ändå tillståndet, det mentala tillståndet hos befolkningen i gemen. Alltså. Hur fan hamnar vi här alltså? Ja, som sagt, den svenska rollen inom det geopolitiska spelet i kombination med det här, hur kunde det bli så här alltså med det här rättssystemet? Är det verkligen en slump? Det bara blev så, det var inte planerat. Nej, nej. Hur blev du konspirationsteoretiker? Eller började du... Ja, jag vet inte hur det gick till här egentligen. Jag tror jag kom på att det var någon form av korrumperad strategisk planering när det gällde någonting. Och då undrar jag lite försynt om, kan det möjligen finnas, om det finns här, kan det möjligen finnas en risk att det där har spritt sig på något vis för att säkerställa just den här delen som man upptäckte då? Skulle det kunna vara så? Eller tänkte de inte på det, utan de bara tog ett tillfälle i akt under varenda gången? Nej, så var det ju inte. Vad skriver Kent? Allt är en konspiration. Alltså det är planerat ändå alltså. Jaha. För det finns sånt där som valstrateger och sånt. Alltså. Ja, jag vet inte hur det är konstigt. Partistrateger till och med, jag vet inte hur konstigt. Alltså. Ja. Mycket, mycket speciellt läge. Ja, och det här med elbolagen, vi säger upp bundna avtal på grund av force majeure alltså. Och hur reagerar folk då? Ah, men det var ju lövet. Vad fan alltså. Nu tar vi det här igen va. Vi har produktionskostnaderna och vi har konsumenternas kostnader här borta. Ja. Där och där. Ja. Här emellan finns någonting som gör att den här produktionskostnaden, den kan knappast identifieras i konsumentledet.
Och det blir alla möjliga yviga förklaringar till varför det ändå är så. Alltså. Uh-huh. Ja, då undrar ju vän av ordning nu. Så var någonstans här i det här systemet i produktionen motiveras den ökade kostnaden där borta? Alltså den kan inte motiveras så. Nej, då undrar ju vän av ordning varför det är så då? Borde det vara så? Ah, det är någon marknadsgrej. Ja, men i så fall så är det väl så att den här marknaden, jag antar att den beror på enskild vinstmaximering. Okej, då kan vi säga så här. Hur mycket enskild vinstmaximering ska man ha där i ett samhälle? Alltså om vi antar då att vi anser att den här kraftproduktionen är någon form av allmängiltigt samhällsintresse. Mm. Så hur mycket belastning, icke-produktiv belastning ska vi lägga på? Och varför? Av vilken anledning? Vilka är det som tycker att det är bra och varför? Jag menar, det kan ju inte vara någon som inte så att säga äger kraftbolag då, som tycker att det här är en fantastiskt bra idé. Eller? Nej, ja, jag vet inte. Det är svårt att säga alltså. Ja, flera elbolag vill alltså säga upp fleråriga avtal med privatkunder med hänvisning till klausulen force majeure. Alltså det är en stor oförutsedd händelse i engelska sammanhang. Alltså det är Gud som har styrt det här alltså. Mm, nej, det kanske säger det mesta. Det är lite religion hela vägen här nu. Det är ju, ja, lite åt i hållet nästan. Alltså det är religiös dumhet helt enkelt. Och ja... I Australien så har man ju problem med alla problem som man har här i Sverige, om kanske ändå inte lika stor utsträckning då. Mm, kanske större på andra sätt, men ändå inte lika spetsigt sådär. Alltså, det är ju en gammal kronkoloni alltså. Mm, och det är de här kronkolonierna som ingår i Five Eyes då, alltså Australien, Nya Zeeland och Kanada. Alltså, brittiska drottningens fögderi helt enkelt, ja. Det där är ju lite sådär halvtjusigt alltså. Och ekonomin som sådan, ja, kan det hänga ihop kanske? Nej, inte. Men vi återkommer kanske till det någon gång i framtiden. Ja, ja. Och, men det spricker lite på insidan när en CNN-reporter som heter Sarah Sidner uppmanar allmänheten att inte avfärda Hunter Biden-skandalen, hävdar att det finns legitima frågor om presidentens sons internationella affärer i främst Ukraina och Kina. Så Sidner hänvisade en färsk rapport om Yahoo som beskrev Hunter Bidens påstådda skändliga utländska affärer i Kina. Ja, alla tänker inte ta kollektivt självmord i alla fall. Det tror jag inte. Nej, de är ju trots allt sig själv närmast. Ja. Och som sagt, den falska solidaritetens altare är bara så som det är liksom. Mm. Det upptäcker de förr eller senare också, sådär. Ja, det är ju speciellt alltså. Ja, diamanter är en annan sån här grej som kommer till och från sådär. Men hur är det med värdet på det där egentligen? Och vad är det som gör värdet egentligen? Vad är bruksvärdet på dem där? Ja, de kan använda till att slipa saker. De är hårda och sånt där. Men om de går att framställa i en närmast obegränsad mängd alltså. Kom på konstgjord väg. Vad blir det då för någonting då? Ja, då kanske det inte är lika så att säga återvärt att gå omkring med de där på fingrarna då. Det kanske det inte är. Mm. Jag menar Koinor-diamanten liksom, om man kostar 3,75 på Ica i en tuggummiautomat egentligen. Ja, ja. Det är ju som det är. Ryssland har en jättemängd i alla fall i det här. Och en intressant grej som vi har tagit upp vid ett otal tillfällen, det är ju det här med Lasse Vilks. Alltså. Det är ju konstigt. Det måste man ju faktiskt säga. Och ja... I en artikel från 5 mars 2004, då undrar man ju faktiskt om inte Lars Vilks kanske hade, som vi har sagt, han hade ju större insikt om vad folk i allmänhet eller i gemen tycks ha uppfattat när det gäller det här med San Marino och
Ja, de här grejerna, det är ju konstigt. Presidentval och självmordsbombarens fall och elefanten kommer och såna här grejer. Alltså det här var ju 2004, det här var ju långt, långt innan han drällde iväg då till Pamela Geller tillsammans med ja, Madame Carlqvist då där och SVT i släptåg och såna här grejer. Man tog sig för pannan alltså. Ja, vad ska man säga? Ja, men det var konstigt det där alltså. Man tänkte liksom att ja, han har nog en, vi har sagt att han har ju definitivt en del kontroll på det här med Wienkongressen med ja, 1814-15 där och neutralitetsstaterna och de här grejerna. Det är alldeles uppenbart alltså. Och ja, och den här lilla staten som han har byggt där då i någonstans vid Markarytrakt eller motsvarande då sådär. Och ja, jag vet inte. Hur är det här egentligen? Det där är liksom det här Ladonien alltså som han har. Ja. Vad menar han egentligen med det här? Vi har våra klara idéer om det, men jag tänkte ändå alltså, det är kanske värt att fundera på för fler alltså. Och om man nu säger så här att det, ni vet ju ungefär hur så att säga resonemangen ligger strukturellt då. Vad är liksom vi, vad lever vi för verklighet egentligen? Vilka krafter styr vad och vad består det moderna kriget av? Vad är egentligen ekonomikomponenten bestående av? Till exempel den kinetiska militära verksamhetens roll och vad ska jag säga, informationshanteringens roll i det här som delar i det moderna kriget. Mm. Mm. Och om han nu visste så mycket redan då, men han hade ju blivit en jävla speciell marionett i det här läget alltså. Det hade han ju blivit alltså. Det känns som att alla inte var villiga att ta den risken. Helt enkelt. Det kändes lite så faktiskt. Mm. Redan från början. Konstigt. Konstigt, konstigt, konstigt alltså. Mm. Och vilka var det månntro som skulle vara första man på plan där? I så fall. Mm. Ja, ja. Ja, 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 ja. Sådär alltså. Mm. Ja, det är värt att reflektera lite över det här alltså. Och även i Ladonien sammanfaller krig och presidentval. Ja. En valstuga med tre bås har ställts i ordning i ett hörn av gallerilokalen. Här kan man rösta utifrån könstillhörighet. Ja, Mona Sahlin har ju sagt att det är viktigt med genusperspektivet, tillägger Lars Vilks allvarligt. Mm. Det här är ju rätt lång tid sedan, nästan 20 år sedan alltså. 18 sådär. Mm. Han menar ingenting. Eller gjorde han det? Kan han ha tänkt till här alltså? Ja, det var ju i alla fall, han gick ju på något vernissage där eller någon utställning innan där med den här polisbilen som snurrar runt snaga. Jag vet inte. Kan det vara så? Mm. Skulle kunna vara det helt enkelt. Det skulle kunna vara så. Ja, man får inte ignorera elefanten i rummet på det sätt som den svenska befolkningen har gjort under evärdliga tider. Det går inte alltså. Och ja, det kommer en ny ordning. Det kommer en ny världsordning. Det kommer en multipolär värld. Och det är det vi ser ske och utvecklas framför våra ögon just nu. Jaha, och ja, det här med rösthandel och så vidare i USA alltså. Det är klart att ja, det är ju vad det är nu. Och så att säga, våra svenska myndigheter i de här sammanhangen, det är ju liksom, ja, det är ju inte ens skrattretande i den meningen alltså. Mm.
Nej, det är ju inte det alltså. Det är helt bedrövligt alltså. Och ja, i Sverige har vi ju lite sådär udda, ja, vad ska man säga, en advokatbyrå hotas med företag. Det svenska rättssystemet är det ju alltid liksom. Åklagare väcker talan. Det här med åklagerit är ju en fråga också som är, om vi ska säga så, så här lite intrikat nästan, va? Och ja, det här är alltså sedan ja, företagsbot alltså. Mm. Det här, sedan en advokat vid byrån i rollen som likvidator 3 år i rad varit sen med att upprätta årsredovisning för ett bolag. Och ja, advokaten är sedan tidigare åtalat för bokföringsbrott enligt ett pressmeddelande från Ekobrottsmyndigheten. I pressmeddelandet skriver då EBM att åtalet för bokföringsbrott som väcktes i juli förra året gäller de 2 senaste tillfällen när advokaten var 14 respektive drygt 5 månader sen med upprätta årsredovisningen för det aktuella bolaget alltså. Mm. Ja. Man anser alltså att det här har begått. Men vänta nu här alltså. Vad händer om man inte betalar ens då? Mm. Eller är det så lite pengar att det kan de alltid göra? Och det är inte kännbart heller? Ja, det verkar ju meningsfullt. Kan de fortsätta då sen? Ja. Det är ju som det är helt enkelt. Vi har ju sagt det förut några gånger, miljoner eller sådär alltså. Och de här paladinerna för rättsväsendets fromma då. Mm. Eller den djupa statens fromma kanske snarare. Mm. Det kommer inte någon särskilt, ja, glädjefylld morgondag för deras vidkommande. Det är inte så alltså. Det går inte. De har inte gjort någonting alltså. Ja. Börje sa ju så här förut att när man är i brygga som vi är så förstår man till fullo varför Europa har väldigt få techbolag. Det går inte att driva de här dessvärre. Och det kan man ju tycka är lite så här speciellt alltså. Eller så här sa han också. Som det ser ut just nu, Sverige är ett riktigt dåligt land för Ericsson. Och det kan man ju, ja. Som det är liksom. Mm. Och advokaterna har naturligtvis, oj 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 vad de har, inte. Sådär. Och sen har vi det där att Magdalena. Mm. Det där är udda. Det där är udda. Faktiskt. Vi får väl se. Hon är ju trogen i alla fall, har jag ju sagt 100 gånger. Minst. Mm. Men mot vad? Man kan ju inte säga att hon har betett sig på ett sätt som har minskat exponeringen av den djupa staten på något sätt. Alltså, kan man inte säga. Hon har inte ens gift sig med en lirare som kan sägas vara särskilt otydlig i den meningen. Mm. Det måste vara jävla lång tid planering i så fall. Jag vet ju inte riktigt det där, hur långa horisonter man har rört sig med i de här sammanhangen. Men man måste ju i alla fall ha ett längre planeringsperspektiv, djupare planeringsperspektiv än vad den djupa staten har haft. Annars kommer man ju aldrig i land med det här. Det är helt säkert. Helt säkert är det så. Mm. Ja. Och Elon Musk, han utgör ett hot mot Ericsson och Telia, och det är nu ett faktum alltså. Det var ju väl ändå i dagens PS. Ja. Och det är det här med satelliterna. Mm. Och det är det här med Starlink. Ja. Det är också speciellt alltså. Eller rättare sagt, det är inte längre enbart Ericsson. Ja, det är ju det alltså. Och det svenska valet, varför den här bilden som blev viral är inte är något bevis för klimathysterin. Alltså det här är ju på internationella medier nu börjar det komma upp alltså. Och farmor sa ju det att vädret har blivit så mycket sämre sen det centraliserades till Norrköping, alltså skulle politiseras. Mm. Det här var ju på
tidigt 70-tal hon sa så då. Mm. Eller ja, på 70-talet i alla fall. Ja, det där är ju som det är. Och vi faktiskt, en sak som vi tog upp igår som fler tog fasta på då direkt. Och så är det att Liz Truss hånades, det är det nya, alltså premiärministern, alltså ja, för det här med Rest in Peace Jimmy Savile tweet som fortfarande är live efter 11 år. Tänk om man inte tagit ner ens. Men de har ju inte det. Det är ju det alltså. Och strax innan Truss tillkännagav som landets nya premiärminister i eftermiddag så dök en oraderad tweet upp då, som gjorde om pedofilen Jimmy Savile på sociala medier en gång i tiden. Så hon har blivit hånlad online då efter en gammal tweet då. Och ja, det där är ju lite speciellt alltså. Mm. Men det kanske brittiska underrättelsetjänsten, vad säger ni, men de som motverkar den djupa staten missade hela den här verksamheten med Jimmy Savile och BBC. De upptäckte liksom aldrig att den kom eller fanns eller sådär. De såg inte att den, ja, den hänger inte ihop med Epstein i alla fall. Han som ger bidrag till Handelshögskolan där. Barbro Karin Enbom och Barbros Finest och Maxwell och Hambrobanken och ja. Inte nej. Det hänger inte ihop. Nej. Israelisk underrättelsetjänst, inte alls. Nej. Då så, det är ju så. Det är ju mycket speciellt alltså. Och ja, Savile finns ju då på Netflix numera alltså. Just nu alltså kommer det ju alls. Så folk ska hinna se den här så den ska få fäste lite grann så där. Och folk tänker till här nu. Och hans roll som strategisk rådgivare för det brittiska kungahuset i allmänhet. Och kanske möjligtvis då prins Charles i synnerhet då. Väcker inga frågor alls. Men gör ju inte det. Inte minst då. Mm. Ja, ja, det gäller ju att väva sin väv efter förmåga. Så är det ju. Och ja, vad ska man säga? Det här med hennes tillträde. Hon var ju avbildad då på bilder på nätet då. På Wikimedia. Mm. Men det var inte hon på kortet heller tror jag. Det var en annan, någon som hade något med Butcher att göra tror jag. Va? Ja, sådär. Mm. Slaktare på något vis. Vad spelar hon för roll i det här, i de här sammanhangen tror jag. Man kan väl säga så här utan att för den skull vi låtsas som vi inte vet någonting om någonting i de här sammanhangen. Ska vi säga så här. Möjligheten för att hon kommer att göra ett jobb som är rätt så dåligt faktiskt för de brittiska konservativa. Och deras framtida utveckling. Mm. Den får man ändå se som rätt så överhängande va? Är det inte så? Jo men jag tror det faktiskt. Jag tror det. Men vi kan nog utgå lite från det tror jag. Ja. Hon har ju sagt en massa saker om kungahuset. Och hon har ju slängt sig med en massa såna udda prylar alltså. Det där är ju konstigt alltså. Mm. Det tycks vara lite så här planeringshorisontsvarning på den där donnan alltså. På tal om Magdalena. Mm. Ja, just det. Magdalena skickar väl... Ja, svenska regeringen skickar en jävla grattis där, va? Råkar skicka till fel adress också, dessutom. Ja. Ja, vet du, men det kan ju vara liksom rena tillfälligheterna, naturligtvis. Så är det ju, alltså. Det är naturligtvis. Så kan det vara. Ja. Hon kan ju vara väldigt välkultiverad alltså. Det får man inte bortse ifrån i det här läget. För det var som vi sa förut alltså. Det kommer att dyka upp en massa människor som har spelat andra roller än de som man faktiskt har haft uppfattningen om att de spelar. Så är det också. Det är liksom själva poängen med det här överraskningsmomentet i det här. Det är viktigt alltså. Mm. Kommer som en glad överraskning på posten lite grann. Ja, så kan man ju säga. Ja,
lite udda faktiskt. Och ja, Sverige godkänner utökade av Romstadgans brottskatalog. Och det kan man ju säga verkar lite udda tid för det. Men knappast en tillfällighet just tiden att det kommer just nu, det kan man väl säga också. Ja, det verkar finnas en del att ta i det, va? Ja. Kan man säga. Det kan man säga. Mm. Och nu har man då ett antal sådana här bitcoin-varianter från centralbankerna. Och vi har ju, kan man säga så här, att då är vi framme vid den punkt där valet snart står mellan då enskild nytta eller allmän nytta. Utifrån hur mycket ska någon eller något enskilt intresse få äga och kontrollera och varför? Jag menar, är det okej liksom att det alltså ett enskilt intresse får äga allting alltså? Ja, men då har vi ju inget problem alls, för det har aldrig varit så ojämlik fördelning av tillgångarna på den här planeten. Någonsin ens. Nej. Så är det ju. Mm. Och i det moderna kriget, eller vem styr de moderna krigets faktorer i det här? Ja, det vet vi allihopa vem det är. Ja, och utom då för att det är religiösa sammansvärjningar och alla de här andra gamla vanliga vidlyftigheterna. Ja. Mm. Ja, ja. Fast det å andra sidan kan man säga är någonting som inte till ringa del numera påverkas av amerikanska justitiedepartementet, eller rättare sagt då valda delar av det amerikanska justitiedepartementet. Och för att säkerställa att det inte blir någonting annat, så finns då den amerikanska militären i bakgrunden i den meningen. Mm. Så alla, så att säga, idérika pretendenter, så att säga, bromsar sig lite grann. Mm. I sin sporadiska entusiasm. Ja. Vi måste alltså bestämma oss, alltså vill vi ha ett samhälle, eller vill vi då ha en tillvaro där vi själva är ensamma på jorden och med alla jordens materiella tillgångar, och som sagt världens centralbankers bitcoins då, det är väl närmast det perfekta kontrollverktyget. Det är det ju. Mm. Och viljan till det här med ekonomisk integritet bygger på, vad kan det vara för någonting? Ja, därför vi har ju sagt att det här är vi inte, mänskligheten inte mogen för det än, men vi kan nog säga att det kommer bli vara rätt så stora steg här nu inom kort på den vägen alltså. Sen så man får man ju så att säga lag efter läge då lite grann i den meningen också. Så är det också faktiskt. Ja, det är en fantastisk tid vi lever i, det måste man ju säga här. Och Sverige vill ju gärna gå med i NATO, och Turkiets blockad av den här ansökan fortsätter alltså. Och i fredags förra veckan gav president Erdogans män inga besked om när han kan komma att acceptera Sveriges ansökan i en regeringskälla. Och ja, man hade ju med sig kort istället på personer som viftar med PKK-flaggor i Sverige alltså. Mm. Jag vet inte hur det blir det där alltså. Mm. Hur, det är konstigt, ja. Men vi kan ju inte gärna säga nej till mycket amerikanska besök nu. Det skulle ju se dumt ut naturligtvis. Det skulle det ju göra. Det är praktiskt nu att ha mycket NATO här alltså. Ja, faktiskt. Jaha, skarp uppmaning till olika företag och myndigheter i Sverige. Alltså, släck lamporna. Ja, det kan man ju faktiskt säga när det gäller den svenska befolkningen. Är ju ljuset tänt men ingen hemma alltså. Så kan man ju säga faktiskt. Och ja, man ställer hårdare krav på landets 200 statliga myndigheter alltså. Och ja, jag vet inte hur mycket löjligare det ska behöva bli alltså. Men som sagt, vi står ju där vi står nu. Det är ju inte så mycket att diskutera om faktiskt. Och ja, det är ju många som tycker mycket nu. Och det kommer bli väldigt många fler som tycker ännu mer nu. Mm. Så nu
har vi en väldigt, väldigt viktig roll att spela i det här. Det ska man också veta. Och ja, Moderaterna vill pausa amorteringskravet och göra det billigare att lösa bundna lån och sätta strålkastarna på bankernas marginaler. Och det kan ju möjligen låta bra för några, men vad är det där för något egentligen alltså? Vad är det där för någonting ens? Vad är det där? Är det inte ren bankräddning bara? Mm. Det är ju det. Det är det. Faktiskt. Och det här med monetärmekaniken, det är ju faktiskt, jag höll på att säga snudd på beklämmande att sitta och prata om det. Det är pinsamt alltså. Det här får man alltså ta och sätta sig in i nu. Vuxna människor måste förstå vad det är för någonting som de har blivit utsatta för under sina liv. Det går liksom inte att sitta och vänta och tro att det ska komma av sig själv om man inte förstår det där. Det är inte så komplicerat. Punkt slut alltså. Mm. Det går inte att lasta på hur mycket icke-produktiv finansiell kostnad som helst på en realvärdeskapande produktiv ekonomi. Det går inte. Och alla kan inte vara varken frisörer eller revisorer eller advokater. Nej, det går inte. Det gör inte det helt enkelt. Faktiskt. Och det här är ju lite trist alltså att det går så tungt i den ändan, men det är ju väldigt tråkigt alltså. Det är jag den första att erkänna faktiskt. Och ja, vi får väl se vad det landar i. Och att var det landar, det kommer ju landa där det landar naturligtvis. Och det kan bara landa på ett ställe, men vilken väg vi hamnar, eller vilken vi tar då sådär. Och rekordras för hushållen, 1200 miljarder försvann förra kvartalet. Och ja, sköna dollarns kyskhetsbälte har vi fått av Rosevelte, sjöng ju Karl Gerhard då. Och de svenska hushållens tillgångar minskar med över 1000 miljarder kronor under andra kvartalet. Det är nedgång som kan likaställas med att nästan en fjärdedel av den svenska ekonomin skulle försvinna på ett kvartal, säger SEBs privatekonom Americo Fernandez, vars bank har sammanställt siffrorna då. Och det kan man väl, ja, vad ska vi säga? Nu måste man förklara det här lite mer. Vad är det? Vad händer nu då? Kommer det gå upp igen? Det går att ta hur mycket finansiell belastning som helst på den realvärdeproducerade. Den stagnerar visserligen på grund av deflation, men det är bara att lasta på mer last så blir det lättare. Eller hur tänker man då? Det är lite oklart faktiskt hur resonemanget går i grund och botten faktiskt. Ja, hälften av samlade förmögenheten består av bostäder, medan aktietillgångarna växt till att motsvara en tredjedel av förmögenheten. Det innebär att tillgångarna till stor del drivs av utvecklingen på bostadsmarknaden och börsen. Och man skulle kunna kalla det för ett uttryck för finansiell tillgångsprisinflation skulle jag vilja säga. Och det här känns ju liksom, det känns förmätet att sitta här och behöva säga det här igen då alltså. Det är ju som någon skrev då i någon kommentar till förra myset där. Alltså, du säger ju samma sak hela tiden och då får man ju bara lust att skriva. Ja, så säger du det? Jaha. Ja. Jag tycker inte det stora problemet alls är att hitta på nya sätt att säga samma sak. För att skapa nya infallsvinklar, för att få någon ytterligare att ta till sig informationen. Jag tyckte det räckte om man skrev det en gång, så ja, det gjorde jag ju en gång i tiden. Sen förstod jag att det var inte det gick ut på riktigt. Mm. Så är det ju. Och det är det ingen diskussion om. Ja, som sagt. Och ja, Fortum gör upp om nytt statligt jättelån alltså. Och ja, det här är ju liksom Fortum, ja. Mm. De här bolagen. Samhällsnyttiga, allmännyttiga bolagen. Till allmännyttan. Nej, det gör de inte. Det gör de inte. Det är det som är så tråkigt. Ja. Eller ja, rättare sagt, det tråkiga är att folk inte förstår det där riktigt. Så att det kan vara som det är då. Mm.
Och som sagt, en domare förbjuder också tillfälligt, eller förbjuder Biden-regimen att granska och använda det beslagtagna materialet i väntan på att granskningen är klar av hur de har kommit till, över de här grejerna alltså. Och det är ju som det är nu. Det är som det är. Mm. Och sen framkommer en massa saker i de här sammanhangen istället då alltså. Ja. Det är som sagt, herr Larsson han skriver så här, att kanske blir det nu möjligt för Donald Trump att med denna tredjepartsadvokat faktiskt visa vad som fanns i vissa delar av dokumenten. Information som säkerligen annars hade undanhållits för allmänhet. Kan det vara det går ut på? Som vi berättade om här för en stund sedan. Mm. Kan det vara liksom metodvalet, den strategiska metoden? Kan det vara det? Ja, vi får väl se. Det visar sig ju. Och ja, varning. Risk att tyska elnäten kollapsar. Ja, den här lyxrevyn är underhållande. Det är samma sak. Fast nu har vi hört skämten så många gånger. Så det börjar ju bli... det börjar bli tårögd leda. Egentligen. Det är samma sak. Om igen. Lite som Pelle Almgren kanske. Möjligen. Jaha, och... vad ska vi säga, sätt stopp innan lämmeltåget börjar gå. Och det här är ju lite fantastiskt, och det måste man säga, det här är alltså under gårdagen då i Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet hade båda samma så att säga spår i det här. Idag finns det nästan inga regler kring när politiker och deras tjänstemän sadlar om för att bli konsulter i näringslivet. Det riskerar att leda till, ja, till såväl politikerförakt som korruption. Jaha, det är lite konstigt att man skriver sådana där grejer alltså. Och DNs chefredaktör Peter Wolodarski väljer ut den veckans mest läsvärda artiklar, det kan man ju säga. Det var värt att ta med det alltså. Efter ett riksdagsval är det inte bara många högt uppsatta politiker som byts ut, även tjänstemän och statssekreterare, pressekreterare och politiskt sakkunniga kan snart behöva söka nya jobb, och ofta rekryteras de inte till vilka jobb som helst. Utan i våras skrev Dagens Samhälle att Sverige lite i det tysta har utvecklat en fjärde statsmakt, påtryckarbranschen. Och ökningen märks inte minst vid regeringsskiften, och det numera går ett lämmeltåg från regeringskansliet. Det betyder att personerna fortsätter med politik fast från andra sidan, och övergångarna börjar bli rätt många. När Göran Persson, Socialdemokraterna, checkade ut 2006 gick 56% av rådgivarna dit. 2014 gjorde 64% av alliansregeringen samma sak. Och av de som till och med i fjol lämnat ett jobb hos SMP-regeringen har 59% fortsatt till exempelvis då PR-konsultfirmer. Och det är ju kanske någonting man skulle tänka lite på här nu. Och det gör man ju alltså nu helt plötsligt. Ja, den sortens skiften behöver inte vara fel. Däremot har Sverige en historia av låg korruption, och där sket hon ju en löksost med en pumpa då. Vilket har lett till en aningslöshet som sannolikt är orsaken till att området är väldigt svagt reglerat. Ja, eller också i meningen att man ska kunna hålla på med den här typen av mygelverksamhet, och att det ska vara möjligt att korrumpera. Det kan ju vara det ena eller det andra, men det tar man ju inte upp här. Som professor Esther Pollack, som tidigare forskat om lobbyist, förklarar, är karenstiden bara max ett år, och den rör statsråd och statssekreterare, men exempelvis inte politiska rådgivare. Att komma till rätta med det här är inte bara något för den knusslige, utan ligger i allas intresse. Dessutom visar DNs granskning att systemet med karensnämnden som ska godkänna övergångarna är tandlöst, för att använda nämndens ordförande Anna Skarheds ord. Det säger sällan nej, utreder aldrig om någon låter bli att anmäla, så utför inga kontroller. Man skulle nästan kunna säga att det är själva syftet att det ska bli korrumperat. Det verkar ju väldigt märkligt annars. Och varför skriver man sånt här? Det kan ju vem som helst räkna ut. Det behöver man inte tänka särskilt länge. Det kan ju bara vara det. Mm. Eller man var så slarvig när man gjorde det var inte så allvarligt. Eller något sånt där, jag vet inte. Ja, det där, ja. Det är ju jättekonstigt helt enkelt. Ja. Man blir ju lite brydd alltså. Mm. Faktiskt. Ja. Det är udda alltså.
det är tandlöst systemet. Alltså man kommer inte åt det och man vet varför. Och man gör inte någonting åt det. Vad skulle det kunna innebära för någonting då då? Mm. Och varför skulle det vara något annat än tandlöst alltså? Ex-politiker som inte följer lagen riskerar varken straff eller sanktioner. Istället bygger systemet återigen med skarhetsord på att politikerna själva ska ha ett gott omdöme. Och vad händer om de inte har det? Då blir det jättetokigt. Vilket är lika önskvärt som naivt. Framförallt när själva syftet med ett regelverk är att styra upp situationen och på så sätt minska risken för både politikerförakt och korruption. Ja, man får ju vara liksom lite smått sagt färdig om man inte klarar att följa det här resonemanget. Det måste man ju ändå säga, och det här är alltså idén då igår. För den dagen väljare känner att politiker snarare jobbar på att se om sina egna framtida hus än arbetar för samhällets och medborgarnas bästa, då minskar förtroende för både politiker och det demokratiska systemet. Jaha, vad konstigt. Ja, eller något. Ja. Vidare är blotta misstanken att företag kan köpa politikernas nätverk och skaffa sig fördelar genom att betala för information inifrån regeringskansliet är riktigt illa. Alltså det problemet kan mildras om Sverige, precis som många andra länder, inför ett lobbyregister där möten mellan politiker och lobbyister redovisas. Att komma till rätta med det här är inte bara något för den knussliga, alltså, utan ligger i allas intresse, inte minst eftersom svängdörrarna, de där som jag brukar prata om då, kan komma att aktualiseras under hösten när lämmeltåget från regeringskansliet kanske börjar gå då. Och ja, som sagt, Dagens Nyheter igår. Det är ju lite udda får man nog säga, faktiskt. Men det är inte så särskilt frivilligt kan man gissa på alltså. Och ja, vem kan ens ha kommit på den här jävla konstruktionen? Och hur kommer det sig liksom att ingen har protesterat? Varför protesterar ingen mot sånt där? Det är ju konstigt. Man kan säga så här, det är ju liksom en riktig konservatism i alla fall, det kan man säga. Man konserverar den djupa statens situation, så enkelt är det bara. Och den här karensnämnden alltså, det är ju lite speciellt alltså. Den inrättades 2018 då, och ja, numera krävs det att vissa av vårt lands högsta maktförare, exempelvis minister och statssekreterare, själva ska anmäla sig till nämnden när de vill lämna sin statliga tjänst för att ta nya icke-statliga uppdrag alltså. Och myndigheten ska bedöma om uppdraget riskerar att skada statens intresse, till exempel om makthavaren kan utnyttja information från regeringskansliet för sin personliga vinning inom näringslivet. Antingen ger karensnämnden grönt ljus eller så belägger en makthavare med restriktioner. Det har man gjort och det är ju naturligtvis i linje med det här. Det är ingenting alltså. Och ja, Ibrahim Baylan har varit socialdemokratisk minister sedan 2014, först som energiminister och sen som näringsminister. I somras meddelade han offentligt att han skulle starta eget bolag i sin energibransch som konsult. Han visste tydligen då att det här med energin skulle bli någonting väldigt viktigt att hålla på med. Ja, vad ska man säga? Han ser inget problematiskt i det här och det är särskilt viktigt i de här tiderna, goda råd är dyra, säger Ibrahim Baylan och syftar på energikrisen. Ja, tänka sig. Ja, men han visste ingenting om att den skulle komma. Nej, det gjorde han inte. Nej, faktiskt. Och så där håller det ju på då naturligtvis. Och att använda ordet handlöst är alltså ingen överdrift, men samtidigt är det svårt att ge människor yrkesförbud under för lång tid. Det här systemet bygger på att våra politiker själva ska ha ett gott omdöme, säger man då från Anna Skarheds sida, tidigare justitiekansler då. Ja. Hur är det här egentligen? Är det bra det här? Har vi ett lyckat system? Jag vet inte faktiskt. Ja. Och Riksrevisionen har nu börjat jobba, verkar det som. Och de konstaterar att försvaret har år efter år misslyckats med att rekrytera tillräckligt mycket yrkessoldater. Alltså det fattas en fjärdedel. Och ja, underfinansiering, brist på övning, utrustning och så vidare. Ja, gör att de som har anställt slutar i förtid alltså. Ja, det är ju för jävla verkligt alltså. Mm. Och hur de då löser de här, så att säga, ja, operativa, reguljära uppgifterna, det är naturligtvis ingenting som de begriper sig på Riksrevisionen, men det är trots allt det handlar om i det här.
Men det är det ingen som utreder överhuvudtaget. Det verkar liksom vara två olika prylar alltså. Ja, men vi ska ju för fan äta bruna bönor och fläsk, men ni står ju för fan och kokar ärtsoppa liksom. Det kommer aldrig bli bruna bönor och fläsk av det alltså. Det är bara så. Ja. Fläskmargarin och folkkonjak kanske det möjligtvis blir. Och vad man nu menade med det från Karl Gerhards sida, det vet man inte. Ja, Försvarsmakten bör för att slutligen förtydliga sin interna styrning vad gäller antalet anställda och kostnaderna för de här alltså. Och ja, Riksrevisionen rekommenderar Försvarsmakten att öka motivationen hos soldaterna att stanna längre. Kommunikationen med de anställda bör förbättras. Anställningar bör också ske jämnare över året så att förbanden alltid har personal. Alltså, man kan säga att Riksrevisionens, ja, så att säga, förehavanden i det här då. Man kan säga att visserligen har man i alla fall gått till jobbet, men man har väl kanske inte börjat jobba än riktigt sådär. Så verkar det vara kanske. Lite sådär halvpinsamt skulle man nästan kunna säga, men de har ju gått på bronorna naturligtvis faktiskt. Det är marknadsgyckel och ingenting annat alltså. Ja, och det här med världens största tillgångsförvaltare BlackRock då, och det här med att man har människor som sitter på många poster i olika bolag där. Mm. Är det där seriöst? Eller är det för kontrollens skull man tror? Och direktiven kommer uppifrån någonstans. Ja, faktiskt. Det är ju som det är. Ja. Och ja, vi har pratat lite om det här med de här radiostationerna med långvåg och sådär. Och det är ju liksom lite speciellt alltså. Mm. Och det här är ett rutinbesök i Visby nu av det här USS Arlington alltså. Och det är ett rutinbesök med citationstecken runt. Mm. Det verkar kunna bli något spännande veckoslut på det här den här veckan faktiskt. Det är ju liksom inte bara en som andas lite sådär och ja, det ger liksom ett lite konspirationsteoretiskt intryck det här alltså. Han har en idé någonstans, verkar det som, att det är någonting mer det här alltså. Ja. Det är ett rutinbesök. Hur var det där med örlogsbesök och rutinbesök och de här grejerna? Mm. Och man skrev väl också från amerikansk sida där att det var ett besök i svenska landet. Och så, en konstig formulering. Hade man inte det? Jag vet inte om det, ja, det verkar där med orden alltså. Det är något märkligt med det här hela tiden. Det kommer tillbaka. Konstiga formuleringar liksom. Mm. Ja, det är udda. Det är udda, ja. Faktiskt. Mm. Larmet, vapenförråd i EU börjar tömmas. Och det är ju jättekonstigt att det blir så. Att de inte klarar av att räkna ut det, det är, får man ju förstå. För det är svårt att räkna ut det. Om man ger bort alla vapen man har så har man inga kvar. Ja. Mm, Bajörlskolor hade en förrådsförvaltare som hette Dansken. Ja, han var mer av uppfattningen. Vi har varit, men ni får varit inte, för har inget kvar. Ja, sådär. Ja, det var väl lite sådär med den saken. Det där med att det skulle bedrivas militära övningar så det var inte så intresserad av helt enkelt. Faktiskt. Ja, vi får väl se hur det blir med det här valet då. Och ja,
Valmyndigheten lär ska säga då, kanske lite ironiskt också där, men ja, att du kan inte, men ja, ändå alltså, att du kan intyga identiteten hos hur många som helst i det svenska valet. Inga personuppgifter sparas från den som intygar. Det går bra att rösta med ej giltig utgången ID-handling om du inte har någon kompis som kan intyga att du är du, men det ska helst vara en nära anhörig alltså. Och nu, så har man då dessutom då det här med ångerröstning alltså, och omärkta valsedlar och noll spårbarhet. Jag vet inte, det går ju inte att göra mer uppenbart varför man den här typen av uppgifter börjar cirkulera nu. Men hur kommer det så att ingen har agerat i saken tidigare? Nej, alltså förra valet 18, då var vi ändå inne på att EU liksom, och ja, och 14 också då, så det här är handlar om ett folkbildningsprojekt liksom. Ja, men har man inte ens fattat att vi har inte spårbarhet på valsedlarna? Ja, men då har vi inte någonting. Noll, nicht, nada, zip. Sst. Så. Och det kan vara lite viktigt att tänka på i det här läget faktiskt. Ja. Sverige är ett av de få länder som fortfarande kvar den här möjligheten att ångra sig. Hur många som ångrar sig då? Det har man ju alltså... Ja. Hur... Ja, ni hör ju alltså, med noll spårbarhet. Mm-hmm. Ja. Nej, det är ju fantastiskt alltså. Det är helt fantastiskt. Och de här människorna som jobbar med... Ja, det går ju knappt att kommentera ens. Alltså, det är nog så jävla dumt så det liknar ju ingenting alltså. Måste man ju säga, faktiskt. Ja, och det är klart att det ska ju behöva göras tydligt. Det är ju tydligt det alltså. Mm. Men det får ju finnas gränser. Vi kan ju inte hålla på hur länge som helst heller. Så är det också, faktiskt. Och ja... Det blir ju ett intressant val och frågan är vem det egentligen som har vem är det som håller i styrspakarna här nu egentligen? Det kommer bli svårt att bilda regering, säger Magdalena just nu. För en liten stund sedan vi satt här. Mm. Är inte det speciellt? Och det är ändå en jävla massa saker som måste göras och implementeras. Det är också speciellt faktiskt. Mm. Ja, vi får väl se vad det här landar i. Men helt säkert är det i alla fall att den djupa staten är på kraftig reträtt. Det är panik på väldigt många håll i det här. En allt större och snabbare växande del av den mediala delen av den djupa staten är nu tvingade att medverka i folkbildningen. Trots att de aldrig någonsin kommer få tillbaka någon som helst trovärdighet i det här. Så är det också. Det här kommer gå bra. Det kommer bli fantastiskt. Ni är fantastiska och jag är jätteglad att jag får göra det här tillsammans med er. Det tycker jag är jätteroligt. Och med det ska ni ha tack för idag. Och jag får tillönska er en trevlig piglördag kväll. Så hörs vi senast på fredag då. Men som sagt, det kan bli brandkårsutryckning tidigare också. Men om inte annat, syns på fredag och en trevlig kväll till nu.